Tjena allihopa, välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här, dagens video är i samarbete med Lenovo Legion. Där jag har fått hem en sprillans ny Legion Go. Detta är en bärbar gamingdator i handhållet format. Alltså en liten, sån här liten som man kan spela på. Och jag tänkte unboxa denna. För sen så ska vi spela Fortnite på olika platser. Vi kommer bland annat spela Fortnite i skogen. Jobbigt att spela i skogen, men vi ska klara det. Och sen kommer vi spela Fortnite från bilen. Oj, oj, oj. Så här sitter jag och spelar. Och sen kommer jag även spela från mitt kök. Och till sist så kommer jag testa att spela i sängen. Har man denna möjligheten bärbar så får man ju köra lite YOLO. Så jag tänkte att vi ska unboxa denna rackaren nu. Och vill ni läsa mer om denna produkten så finns det länkat i beskrivningen. Så innan vi hoppar in i videon också så dra en fet tumme upp och subscriba om ni inte har gjort det än. Så unboxar vi denna nu. Då var det dags att unboxa. Och detta är ju en Lenovo Legion Go. Vilket är en handhållen speldator som erbjuder en helt otrolig spelkraft. Skärmen, det är en 8,8 tums QHD-skärm, vilket då innebär att man kan ha en upplösning på 1440p, vilket är helt sjukt. Och utöver det så är det även 144 Hz IPS pekskärm, så man kan både styra skärmen med joysticks och man kan även peta på skärmen var man nu vill navigera någonstans. Och processorn är en AMD Ryzen Z1 Extreme 16 GB DDR5 RAM tillsammans med 512 GB NVMe SSD-disk. Det går även att koppla loss sidorna på den här konsolen så att man bara håller i joysticksen. Så allihopa, nu är den unboxad och jag måste säga att den ser jäkligt snygg ut och den känns riktigt nice. Men jag tänkte bara visa er en grej här, någonting som jag tyckte var coolt. Så går man in här på denna datorn då, där har vi Fortnite, men om vi går in Här kan man då se sitt bibliotek. Här har man ju ett så här, ett gränssnitt då vad man har, typ här library. Jag har bara laddat ner Fortnite just nu. Men går man in här i Game Store och sen tar Manage, så kan man klicka i här Steam, Xbox, Epic Games, Ubisoft, EA Play till exempel och hur mycket som helst. Och så går vi tillbaka och då så får jag ju upp allting här. Här har vi Steam så man kan ladda ner vilka Steam-program man vill. Vi har till exempel Xbox, man kan ladda ner Xbox-grejer. Epic Games, här finns hela Epic Games-storen. Och Ubisoft har vi med, EA Play, vilket innebär att man kan ladda ner nästan vilket spel som helst och spela på denna datorn, den här bärbara datorn. Det känns sjukt att kalla detta för en dator. Det här är typ en blandning mellan en dator och typ en konsol och typ en laptop i samma. Den här är sjuk. Men nu ska vi faktiskt gå ut, klä på oss. För den första miljön som vi ska spela i, eller som jag ska spela i, det är skogen. Och det regnar ute, vilket är lite tråkigt. Eller duggar. Men häng på, första utmaningen är skogen. Nu har jag tagit min Legion Go-väska och vår första utmaning, eller där jag ska spela, det är ju skogen. Så att vi ska gå långt in i Norrlands vackraste skogar och sätta oss där på en plats och spela. Men vi är lite otur med vädret för det duggar ju, så paraply också med oss. Vi har hittat vår första plats. Jag tycker detta är ganska sjukt att det är en dator här i. Och vi ska spela Fortnite. Kommer köra Zero Build. Fortnite är till och med redan igång. Jag har laddat upp. Vi tar ut denna. Nu ska vi spela med vantan här för det är ganska kallt. Så du är inne i Fortnite. Jag ska joina ett game här i Zero Build. Jag kör på Isabels konto. Så att vi hoppar in i ett game. Så sätter jag mig här. Jag försöker recorda också via denna nu direkt. Jag vet inte hur det kommer bli. Jag delar också internet med min mobil. Så att internet är inte det bästa som man hade haft om man hade haft wifi hemma till exempel. Men vi är alltså inne här i chapter 5 och ska hoppa nu. Så jag har ju liksom alla binds här som jag behöver överallt här. Och de här handtagen kan man ju också ta av och köra typ ett FPS-mode heter det. Du siktar man så här med handen. Nu fick jag världens sämsta land. Jag vet inte knappt vad jag ska. Oh my god, jag ser att det duggar med på skärmen. Vi tog till paraply då. Skämta, ska jag sitta så här? Fy vad jag är tånadig. Varför skulle det bli hända precis nu också? Vi har ju väldigt otur med vädret att det typ regnar. Och det är ju kallt och jäkligt ute. Men vad gör det när man kan spela Fortnite utomhus? Alltså den här datorn är alltså en handhållen bärbar dator. Alltså man kan spela var som helst. Kolla, nu ska jag farma denna lådan. Ta upp mina grejer. Och så sitter jag här och jobbar med mina
mina joysticks upp sidan. Frågan är om jag ens kommer kunna få en enda kill. Jag är lite pleb på detta, känner jag. Det är ju svårt, men det är fett nice. Ja. Oh my god. Ja då, första killen. Angry roommate är alltså död. Fy fan vad sjukt. Oh. Så att det funkar som en vanlig dator som man kan ladda hem vilket spel som helst egentligen. Nästan alla spel kan man ladda hem. Så jag kan ju spela CS eller Rocket League eller Fortnite eller vad man nu vill. Skulle man köra på kontroll då har man ju aim assist. Det har ju inte jag här eftersom det är en PC. Och sen kan man ju koppla in tangentbord och mus också om man skulle vilja det. Men det här är alltså nice då om man typ... ja men om man ska iväg någonstans. Kunna ta med gamet, ta med datorn var man än befinner sig. Nu när det är juletider. Man ska åka hem till sin mormor, morfar eller farmor, farfar eller vad man nu firar jul. Ta med sig datorn och det här flyter på riktigt bra. Dessutom utöver att jag spelar med så spelar jag också in skärmen så att den klarar jag både spela och spela in samtidigt. Nu är det fight här. Nu är det fight. Fruktansvärt dåligt aim. Ja, det är tur att han är pleb. Det är skitsvårt. Ja då! Oh, jag känner att det börjar bli lite kallt med så att jag måste ta på mig mina vantar. Hej allihopa! Här är jag! Kolla på Emil, han spelar! Okej allihopa, det börjar regna ganska mycket så att vi behöver gå. Jag får fortsätta gå här och spela. Det är en liten utmaning i sig. Fan vad sjukt att kunna gå och promenera så här och gamea. Jag hittar en SMG. Alltså jag hittar dock inget folk. Det här är next level challenge. Gå ut i skogen och spela. Det kommer någon. Måste vi stå stilla här lite. Där. Okej, jag pushar han. Glida här. Så, ta fram mina AR. Och nu är det aim som gäller. Det är det svåra. Ja, han drar. Ja, där kom tåget med. Här uppe är han. Åh nej, han drog va? Drog han. Okej, nu börjar det regna riktigt mycket känner jag här. Man vill inte ha ute denna i regn. En dator i regn, det kanske inte är optimalt. Det ska inte vara lätt att spela i naturen. Nu sprayar någon ner mig. Han är i zonen. 24. Han pushar mig. Kom till mig, jag har min pump. 23. Han kommer ta mig. Sprayar han med SMG. Men Jag dog i skogen. Det går inte att vinna i skogen. Men det går att spela i skogen i alla fall. Så vi hoppar vidare till nästa miljö. Nytt miljöombyte. Vi har precis kört och behöver pausa lite i bilen. Vi stänger av bilen. Legion Gone är alltså uppkopplad och klar. Inne på Fortnite ska joina. En grej som jag också har märkt här är att sitter man hemma till exempel så kan man fälla ut denna här. Så har man ett stöd för bordet. Typ så här. Ja, eller knät funkar också. Så ja, jag ska göra mig lite bekväm här i bilen. Nice ändå. Så här jag spela in Emil, han ska köra sitt game. Jag ska skaffa en kudde. Oj, oj, oj. Så här sitter jag och spelar. Jag mår bra nu i alla fall. Innan jag satt och spelade in Emil när han körde sitt game i skogen så blev jag ju toanödig. Men det fanns en toalett. Vi hittade en toalett i skogen så det var tur. Alltså det här är så jäkla coolt. Det här är typ det sjukaste jag har spelat på. Fattar ni att detta är alltså en dator som man har hemma. Windows 11 på den. Och sitter och spelar här i en bil i Fortnite. Och så är den grymme. Nice skärm. Okej, men vi kör lite hot drop då. Okej, vi är inne i bilen då. Är det möjligt? Jag känner att jag är fortfarande lite newbie på alltså knapparna och själva movementet och sånt. Men det är sånt man lär sig med tiden, eller Isabel? Ja. Vad fasiken är lådan då? Oh. Där har vi mitt bästa vapen. Här är inga. Oh, han är bakom mig. Kolla nu. Men vad är det där för chicken? Nej! Ja, vi kör igen. Åh, rakt i facet. Så ja. Så vi rullar. Nu ska vi se om Emil har lärt sig sina binds. Så Emil, jag vill se nu. Vart skjuter man? Vart går man? Okej, man går med denna. Den vänstra. Man skjuter med den där bak. Den siktar man med. Så. Wee. Här hoppar man. På X öppnar man dörrar typ grejer. Typ här öppnar dörren. På Y där tar man upp sin pickaxe. Och på B bygger man. Det är build mode. Men jag kör no build så jag bygger inte. Och sen när man trycker in den så sprintar man. Trycker in den man rör sig med. Så. Sprint. Och trycker man in den andra så glider man. Så. Boom. Så. Eller man duckar där med så man glider så. Emil får godkänt. Oh, nej. Jag fick upp min...
Inventory. Okej, vi lootar det snabbt. Ja. Fan, det här går ganska bra då allihopa. Jag tycker ni är pleb. Jag är ingen jäkla pleb. Ska visa en rolig grej man kan göra. Om man gör så här. Koppla loss de här. Koppla loss den. Koppla loss den. Och så kan jag sätta min skärm. Alltså fett nice. Va? Alltså vad är detta? Det här är jäkla tv. Jag sitter här med mina två joysticks. Det här är fan det sjukaste. Det här kändes typ... Oh. Nu kommer någon här. Oh my god, vilket aim. Jäklar vad bra jag har blivit. Det här var riktigt nice. Det här var riktigt nice. Nu är det bara popcorn och diskokula som fattas. Ja, vi hade kunnat gå på dejt. Göra en dejt i bilen. Fortnite, popcorn. Oh my god. Vill du testa eller? Ja, Emil har ju lärt mig nu. Jag går där. Skjuter här. Nej, siktar där. Wow, god nice. Emil, alltså på riktigt en date med Fortnite i bilen. Oh! Hey, Isabel, säg inte att du dör nu. Nej, jag springer iväg. Jag springer, sprinta. Oh! Ska vi byta då? Ja, vi byter. Nu kommer proet och räddar oss. Alltså jag märker det med när jag spelar här att det är väldigt bra ljud som kommer ut. Högt ljud med. Då kan jag inte ens maxat ljudet. För det funkar i öronen. Men det är bra ljud. Och det roliga är att det laggar fan ingenting. Här har vi till och med presenter. Ge mig nu en shotgun här då. Vad är detta för något? Allihopa, tror ni jag vinner här i bilen eller? Ska jag testa lägga en boll? Okej. Okay. Wow! Och sen glide. Alltså Emil har blivit riktigt grym på detta. Känns som du har kört detta i flera år. Faktiskt, nu när man börjar komma in i det. Det blir typ lättare nu när man kopplade bort den. Alltså kopplade bort de här joysticksen. För då kan man liksom lägga armarna hur man vill typ. Oh, kolla, byta vapen där och... Nu har jag äntligen en shotgun. När vi spelar hemma sen, då ska jag visa ett annat sätt som man kan aima på. FPS-mode heter det. Och det är fett coolt. Haha, jag ser han. Okej, vi pushar. Pusha fram med pump. Fram med pumpen. Inte ducka. Ställa upp då. Åh, nej. Isabel, jag kan dö. Nej, jag dör inte. Jag tar en. Där ja. Såja. Hur många kills har du nu? Jag har 4 kills. Det går ju bättre än vad det är i vanliga fall. Okej, vi pushar dem. Där, ser han. Ja då, 13 HP. Oh my god, vad tur. Sniper ska vi nog inte ens snacka om att ta upp. Det kommer nog inte sätta en enda person med. Okej, jag loopar, jag har 5 kills. Jag pushar allt och alla som jag kan. Där han är. Oh. Han är low. Oh. Shotgun. Emme. Nej, jag dör. Jag har fel shotgun. Nej, jag dör. 11:e plats. Ännu många kills. Han skrattar åt mig till och med. Han skrattar åt mig. Nej, det där var faktiskt ett bra... Det var ett bra game. Det gick tyvärr inte att vinna i bilen. Men man kunde spela bekvämt. Och många kills fick jag. Och det var fett nice att sätta upp skärmen så här. Så att vi hoppar vidare till nästa miljö. Okej, då är vi på nästa plats i köket som vi är nu här. Här kan man verkligen se hur användbar just den är som man fäller in och ut. Så att jag kan ju ställa den här. Så, och nu ska vi testa FPS-modet. Denna här fick man ju till i boxen. Så då tar man ut av de här, trycker på knappar bak. Så, och så sätter man i den där. Och sen här under ändrar man då till FPS. Så nu kommer jag aima och skjuta med denna här. Och då tar vi även av den här på den sidan med. Men nu kör vi aim här. Men detta är alltså FPS-modet jag kör nu. Så att när jag drar denna så siktar jag med hela gubben och musen och aima. Alltså vänjer man sig vid detta så är det sjukt coolt. Nu ska jag bara hitta hur man öppnar dörrar. Hur är man där då? Det är frågan. Det här måste jag lära mig. Här är massa olika knappar överallt. Jag duckar i alla fall. Men vad öppnar jag dörrar? Jag kunde inte öppna dörrar. Men då, om jag inte kommer att kunna öppna dörrar då kommer jag inte kunna loota heller. Jaja, first blood. Jag vet inte var jag lootar mina vapen. Så jag måste binda den på något sätt. Så ja, nu är den bindad. Okej, allting är Gucci. Och här är en sån här liten scroll med på denna. Så här byter man i vapen, det är lite coolt. Det tar 100 år för Emil att loota. Så nu ger han lite support.
Heja Emil! Ja, det tar 100 år för mig att luta. Det kan ni skriva upp. Men det här är första gamet med i detta modet. Så att jag skulle ändå säga att jag gör det ändå bra. Alltså jag tycker modet, när de här kontrollerna sitter fast på, så är det typ lättare att typ röra sig och så. Ta fram pickaxe och växla mellan vapen. Men när man kör med detta modet så, när man får aima, då är det typ lättare och själva just aimandet. Men det är typ det andra som blir det svåra då. Typ ta upp grejer och byta plats på inventoryt och lite sånt. Men vi får se vad som händer. Kommer den här på. Nej. Ska bottar gå på mig? Alltså jag vet inte, jag hoppar ut min bil länge. Den är inte heller bindad. Hoppa ut ur bilknappen. Jag kommer nog dö så fort jag stöter på en spelare. Varenda gång jag ska göra någonting så trycker jag fel. Här behöver man nog köra x antal game innan man kommer in i det. Emil börjar bli gammal och glömsk, vet ni. Det är därför. Skärmen är ju 144 Hz. Och det är 1440p-skärm. Jag har ju 1080 på min vanliga skärm i mitt gamingrum. Så att det är större upplösning på denna skärmen. Och sen så är det ju även en touchskärm eller pekskärm. Som man kan se här att jag kan till exempel röra runt här på... skärmen. Och sen en snabb processor, AMD Ryzen Z Extreme. Och sen 16 GB RAM-minne och även en 512 GB hårddisk. Nej, jag kommer ingenstans. Jag är så gammal allihopa. Jag är ju fan 30. Här är så många knappar här. Jag hoppar ju typ här. Här duckar jag. Här lutar jag. Och här går jag runt. Det blir typ för många knappar för mig. Jag springer runt som en jäkla noob. Men jag tycker det är riktigt coolt detta modet. Att man har möjlighet att aima runt så här. Som om man har en mus. Eller joystick. Nu är det endgame. Ja, nu är alla svetsen kvar. Fem pass kvar. Se igen. Kolla nu. Vi sätter oss här. Siktar in. Nu. Oh God, vad byter vapen. Nej! Femma! Det här FPS-modet, riktigt coolt att man kan aima så här. Men för mig, som är old as hell, så blir det är svårt. Jag tror att jag hade behövt typ 10-20 matcher innan jag hade kunnat komma in i det. Så att nu hoppar vi vidare till nästa miljö. Okej, den sista miljön, det är inne i sovrummet, eller i sin säng. Ni vet, när man vaknar bland på morgonen, man kanske inte pallar upp. Då kan man ligga och gama i sängen, eller innan man ska gå och lägga sig i sängen och gama. Så jag ska lägga mig här, ta av glöjorna. Och här är gött att ligga och gama i sängen. Så nu ska vi se hur det går. Att jag behöver nu mina glasögon ändå. Jag ser ju inte sånt här långt håll. Nej, det är den här. Oh my god, jag dör. Det är pleb. Isabel, du nuddar mina knän, du störde mig. Nej. Jo. Alltså fan, dör mig. Nej! Jag måste gå och pickaxen. Ja! Yes! Jaha, kan du gå och hämta lite dricka till mig? Jag börjar bli törstig. Är det skojar? Jag ska ligga så här. Oj. Ska du ligga så här, Emil? Ja, så här ligger jag nu. Har man denna möjligheten med bärbar så får man ju köra lite YOLO. Ja, du ska få ett glas vatten nu. Åh, oh, perfekt. Här står Emils shake. Så, varsågod. Åh, oh, tack. Sen ändrar vi här med lite lätt. Där är han död. 116. Full chill snart. Oh my god. Nu ska ni se allihopa. Next level. Nu när det är endgame och man vill räta på ryggen lite. Det kan till och med stå så som en tavla. Ja, som en tv. Ja, som en tv. Jag gillar att jag skulle ligga i sängen. Det slutar med att jag sitter upp. Det här vinner jag. Kom igen nu. Kom igen. Jag sköna ligga ner och chilla. Jag är där. Spring. Failade. Alltså det är ju... Nej. Det är död. Jag är död. Jag dog. Emil. Ja då. Det blev en ingen vinst här heller tyvärr. Men jag har nog aldrig spelat så här bekvämt innan. Så att det var ju riktigt nice att spela härifrån. Där hade vi alltså gaming in i vårt sovrum i min säng. Det var nice. Nu är en hel dag avklarat där jag har testat den här Legion Gone på massa olika platser. Jag är grymt imponerad på denna. Vad den klarar av. Både recorda på denna samtidigt som jag spelat Fortnite. Samtidigt som jag varit ute i skogen och det har flyttat på utan lagg. Jag är imponerad om hur
stark denna är och portabel. Väskan som man fick till, den var ju också helt, alltså sjukt att man bara packar ner det så. Och sen kan man ha med sig den överallt. Om man sammanfattar detta då, jag fick mest kills i bilen. Det var jobbigast i skogen på grund av att det regnade och jag fick hålla i paraplyet samtidigt. Det var svårast i köket när jag körde med FPS-modet. Och det var mest bekvämast i sängen när jag fick ligga och chilla och spela. Tack så mycket till Lenovo Legion som ville göra detta samarbete med mig. Jättekul att jag fick hem denna och kunna testa den och visa er som kollar. Och glöm inte nu att ni kan gå ner i denna videons beskrivning. Där kan ni läsa mer om denna produkten. Det är bara att klicka in där på länken som jag har skickat. Tumme upp om ni inte har gjort den. Subscribe på kanalen. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.